Hejsan hejsan allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Jag vet att jag tjatar, men om du inte prenumererar på kanalen så gör jättegärna det genom att trycka på den röda prenumerationsknappen, så blir jag super super glad. Och vill ni ha mer uppdatering från mig så följ gärna mig på min Instagram, det heter julia_frolish. Det är då min privata Instagram som jag precis har öppnat upp och där uppdaterar jag jättemycket. Jag tycker den Instagramen är roligare just nu än vår stora familjekanal. Så vill du ha mycket uppdatering, då är det där du ska följa mig. Jag tänkte idag visa er vad jag och barnen har beställt för skolavslutningskläder och konfirmationskläder. Och kläderna ligger här, de har kommit i ett paket från Kids Brand Store. För den här videon är då ett samarbete med Kids Brand Store. Och ni vet ju att vi har jobbat med dem i många, många, många år. Jag älskar Kids Brand Store, jag älskar inte bara kläderna utan jag älskar också personalen på Kids Brand Store. Och vi har en rabattkod till er på Kids Brand Store som är familjen20. Det är en stående rabattkod. Så att det är många som frågar så här, hur länge gäller koden? Men den här koden är liksom hela tiden. Så använd familjen20 om du vill beställa snökläder eller skolavslutningskläder. Eller om du ska konfirmera dig, ta studenten. Alltså det finns storlekar upp till 170-176. Så kläderna passar även mig, så jag är säker på att det passar de flesta av er också. Det är många av er som undrar om Melissa ska konfirmera sig. Och ja, hon ska konfirmera sig. Och det gör hon faktiskt om lite mer än en vecka nu när jag spelar in det här. Och sen strax efter konfirmationen så är det också skolavslutning. Och vi brukar varje år oftast köpa någonting fint till skolavslutningen. Så de har fått välja lite själv, barnen. Och de är i skolan nu så de kommer inte vara med i videon. Men jag tänker att jag ska fota dem i de här kläderna sen. Och så lägger jag in lite bilder här under videons gång så får ni ändå se hur det ser ut på barnen med det de har valt. De har valt helt själva så att jag har inte valt. Och jag tycker att det ska bli jättespännande att kolla vad de har valt för någonting. Kläderna kom för ett tag sedan. Men jag har inte varit i rätt mod för att spela in videos. Jag vet inte. Det är mycket just nu i livet. Lite drama. Alltså det är mycket som tar energi. Så, men jag tänkte att ni vill ju se det och jag vill se det. Jag vill ju inte öppna det förrän jag spelar in. Så idag får ni tyvärr se mig här sittande i sängen i pyjamas. Jag kommer inte orka i ordning med för att spela in den här videon. Men det är ju inte fokus på mig, utan fokus är ju på de här fina kläderna. Jag fick två olika påsar. Jag vet inte varför det blev så. Men jag tror att vi skickade efter det här först. Och sen la Malin på Kids Brand Store till det här åt mig. Så vi öppnar den här lilla först, tänker jag då. Och här har vi en kjol. Den här är faktiskt till mig själv. För som sagt, jag kan också ha deras största storlekar. Så det är jättelyxigt att vi kan ha hela familjen kläder från Kids. Jag tyckte den här var jättefin. Och den här är från deras märke Sophie Schnur. Jag vet inte hur man uttalar det riktigt. Jag tror man uttalar det så. Bara enkel så här. Den här tänkte jag kanske, jag ska se hur det ser ut på då. Men min tanke är att jag ska ha den här på Melissas konfirmation. Med ett svart linne till och en svart kavaj hade jag tänkt. Jag kan ju ändå hoppa i den så får ni se hur den ser ut på mig sen. Vi har också ett par badtofflor här i till Theodor. De här är dock inte till skolavslutningen. Utan är bara som sommartofflor. Från Diesel kommer de. Det är lite roligt för Kids har ju börjat med ganska mycket skor. Så in och kika in skorna också. Om ni behöver nya skor och badtofflor. De var jättefina tycker jag. Men vi ger oss på att öppna det här stora paketet. Melissa var ganska säker på vad hon ville ha. För hon ville ju ha en vit klänning till konfirmationen och skolavslutningen. Jag vet inte om hon kommer använda klänningen på både och. Men den är i alla fall till konfirmationen. Theodor hade lite svårare att bestämma sig. Så jag tror han beställde två outfits. Så får han testa och se. Han kan ju ha den ena när han går på Melissas konfirmation. Och den andra kanske på sin skolavslutning. Och det blev lite annat också. Men vi ska se. Jag tänker att ni ska få börja se Melissas klänning. Den är så så himla fin. Klänningen kommer från Scotch & Soda och den ser ut så här. Så den är lite utsvängd här nere. Sen har den så här volang armar här uppe. Så. Den är lite tjockare tyg liksom med
Ja, ni ser ju lite mönster i själva tyget. Den är helt vit. Men det är baksidan jag tycker är så himla fin. Så ryggen är öppen som ni ser. Så det är lite resår här nere i midjan. Och längst upp är det en rosett. Och så ser den ut så här. Längst ner är det också en liten volang. Men hon får ju hoppa i den och testa. Och så, som sagt, så kan vi lägga in lite bilder här hur det ser ut på. Vi går över till Theodors kläder. Han är rolig för han är ju så himla vågad när han köper kläder. Och jag älskar hans första outfit som han har valt. Ska se om vi hittar hela. Okej, då är vi kommit till Theodors första outfit. När jag visade Jens, han bara, åh, ska han ha det där? Men jag älskar ju det här med Theodor, att han verkligen vågar vara sig själv och ha coola kläder på sig. Så det här är det han har valt. Det här är också från Skotchens sida, men det var lite svårt med storlekar, för det var 152, sen var nästa 164. Och 152 känns här på gränsen till Theodor, man vill att han ska kunna ha det ett tag. Så jag tog 164, så jag hoppas att det inte är för stort. 158, det var perfekt, men nu blev det 164. Och då är det en kavaj. Den ser ut så här. Det är lite så här linnetyg. Så det är lite så här finare glansigt tyg här i. Alltså så himla himla cool. Jag tror att den kommer passa. Den ser inte jättestor ut. Så det blir nog bra. Och till den där kavajen så är det då ett par shorts. Så här ser de ut. De såg inte heller jättestora ut. Så det var bra. Jag är glad att jag tog 164 och inte 152. För jag tror att det här kommer bli ganska perfekt. Kanske lite stort. Men hellre lite stort än lite. För då kan han ha det liksom hela sommaren. Och kanske nästa sommar också. Supersnyggt. Och under kavajen då så tänker han sig en bara vanlig helt vit t-shirt. För jag tror de hade stylat det så på bilden på hemsidan. Så då ville han också ha en vanlig t-shirt under. Och då tog jag bara en tisha från Lyle & Scott. En vit. Så ser den ut. Det var mest Theodor som behövde kläder den här gången. Men Lisa har ganska mycket. Så han fick välja två outfits. Som kan välja lite på. Så kan han ha ena på skolavslutningen. Och det andra på konfirmationen. För han hade som sagt svårt att bestämma sig. Så hans andra outfit som han valde. Det är ett par. Bara så här svettis. Säger man det? Svettis. Ett par mjukis shorts från Gant. Ser ut så här, mörkblåa. Ja, helt vanliga, inte så märkvärdiga. Men till det så tror jag ändå att det blir lite coolt. Då har han valt en vit piqué. Den här piquén har han haft typ på sig varje år på skolavslutningen. I olika storlekar. Så vi köpte bara en större än den han hade sist. Ser ut så här, också från Gant. Så. Och det kanske är lite tråkigt, men till det här då så har han köpt sig en vit keps. Så ser den ut. Till. Och sen tänker han då att han ska ha såna här tubstrumpor på sig. Jag vet inte vilken färg han tänker. Det finns blåa, vita och gråa. Vi får väl testa. Så då blir det ändå lite coolare liksom att dra upp tubstrumporna till. Så det är hans outfit nummer två. Ni kan gärna kommentera i kommentarsfältet vilken outfit ni tror kommer bli bäst. Kommer det bli den första med kavajen eller kommer det bli den här från Gant? Kommentera jättegärna nere i kommentarsfältet. Theodor fick också två t-shirtar. Bara sommar-t-shirtar. Jag kan visa dem också. Och det var en från Ralph Lauren med den här nallen på. Tedo kallas ju för Tedde i skolan, så han gillar ju när det är så nallar på Ralph Lauren. Sen så finns det ett märke som heter Moschino också. De har också nallar på, så han tycker att det är lite roligt för att han kallas för Tedde. Sen en röd t-shirt, likadan som den vita från Lyle & Scott. Men röd. Jag tycker han är så himla fin i röd, så det var faktiskt jag som valde den här och tog med den. Så ser den ut. Men det var alla kläder. Jag tänker att jag ska visa er kjolen på mig i alla fall. Jag filmar med mobilen nu för att batteriet på kameran tog slut. Men det är typ så här hade jag väl en tanke om att jag skulle styla kjolen. Så kjolen ser ut så här. Jag vet inte vad jag ska ha för skor dock till. Skulle behöva några svarta skor. Men jag har dragit upp den lite i midjan. Sen har jag satt på mig ett linne med smala band på. Och utanpå så har jag en kavaj. Jag vet inte, vad tycker ni? Tumma upp videon om ni tycker att det är en bra outfit.
Annars har jag ett alternativ till, men jag tycker kjolen satt väldigt bra i alla fall. Jag har storlek 170 på kjolen om ni undrar vad jag har för storlek. Ja, men ganska nöjd tror jag att jag är. Jag har en kavaj som är något längre, men jag tror att den korta kavajen ändå blir bäst till kjol. Så jag behöver bara hitta ett par skor till. Jag har nu provat lite skor i klädkammarna och jag hittade de här. Jag tycker ändå de passade ganska bra till. Jag gillar inte att gå i så här klackskor och sånt, så att de här blir ganska enkla och fina till om man inte vill vara för uppklädd. Så jag tror att jag har min outfit i alla fall, så får vi se då. Ni har säkert redan sett barnens outfit på här i videon, men för mig nu när jag sitter och spelar in det här ska det bli spännande att se när barnen testar sina outfits. Jag vet att det är en lite tråkig video, jag bara sitter i nattlinne här i sängen, men jag har inte haft någon energi eller ork att spela in och jag ville bara, den är en ganska kort video, men jag ville ändå titta in och ge er ett erbjudande att använda rabattkoden nu innan skolavslutningen eller om ni bara vill köpa sommarkläder. Och jag ville titta in och säga hej och visa er kläderna även om videon blev kort. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul i alla fall. Tumma upp om du tycker barnen gjorde bra val av kläder. Kommentera gärna vad du ska ha på dig på skolavslutningen om du har bestämt dig redan. Så får ni ha det så bra så ses vi i nästa video. Hejdå!